jazz är så trevligt med en religion som kan föra oss alla samman om vi blott delar tron. Och om du inte fattar kan det utvärdas en fatwa som fyller dig med insikt och rätt motivation. Som Salman Rushdie och vers är alla satan när Lokomi trillar ut när man klubbar vinjatan. Men vem är du? Vem är jag? Jag kritiserar islam. Jag bär en helt vanlig mössa, ingen käck grön turban. Så vem är du? Vem är jag? Att smäda islam. Koranen är sann för det står i Koranen. Så låt om oss hylla islam. En fredlig religion, så munter och sneller. Men är det konstigt att man upprörs av hundar i rondeller? Det måste väl finnas gränser för uttrycksfriheten. Så självklart ska huvuden rulla om någon avbildar profeten. Mohammed är fridlyst, utseendet omstritt. Så länge du håller käften, ordet fullkomligt fritt. Så vem är du? Vem är jag? Jag klarkar ner på alla. Så lättstött och ledsen av mildaste ord. Blir upprörd som ett barn om man dissar islam. Så visa anständighet inför hans försvarslöshet. Låt om oss krama islam. Och navel och navel på magen där. Säg mig vem den sannaste profeten är. Jag vill inte väcka anstöt eller skapa martyrer genom att existera eller teckna karikatyrer. Koranen är sann för det står i Koranen. Att Koranen är sann för det står i Koranen. Precis som i Bibeln och därmed bevisat som otrogen ord är jag evigt förvisad från allt. Men inshallalalalala, inshallalalalala, låt oss leva lyckliga, saliga, fria. Inshallalalalala, halalalalala, akbar och under Guds uppsyn och enligt sharia. Trosbröder, systrar mot gemensamt mål som visar att tron är sprängstoff och biter som stål. Som liknar biblioteket i Alexandria vid ett inslaget fönster på en pizzeria. Vi kan alla tro tillsammans och könsstympa barnen vare sig det påbjuds i Bibeln, Toran eller i Koranen. Vi kan samlas, hålla hand i en monoteistisk dans. Tillsammans kan vi fira vår kognitiva dissonans. För vem är du? Vem är jag? Jag kritiserar religion. Vad är det för fel på myter, sägner och tradition? Vem är du? Vem är jag? Att väcka indignation från våran tids upprörda inkvisation. Det är medeltid och religion.